födelsedagsfrukost burrito, din favorit. Och ett speciellt födelsedagskaffe. Vi hällde också i lite sån här blåbärssirap som du låtsas att du inte gillar. Och muggen är ren. Nästan. Wow, tack hörni. Ni borde inte ha gjort så här mycket. Jo, det borde vi. Det är dags att du får en födelsedag du har förtjänat. Men vad menar ni? Ni ger mig alltid en bra födelsedag. Sluta låtsas, pappa. Vi vet alla att du är sist i månaden av Dias födelsedagar. Och när vi når fram till din... Kaffet är tyvärr slut. Ledsen. Vänta ett tag. Det är din födelsedag. Du förtjänar mer än bara andrahandskaffe. Att se Ida med sin pappa fick oss att inse vilken tur vi har. Därför handlar hela dagen om att uppskatta dig. En återuppskattning kan man säga. Och du kan slappna av hela dagen. Och för att vi menar allvar vi skickar bort Louis och Bis. Ni älskar verkligen mig. Plus mamma och jag sticker ner till BT och käk för att ta hand om allt viktigt. Och sätta upp en skylt där det står att det är stängt idag. På så sätt kan du bara sitta ner och göra ingenting. Jag har hört att soffan är skön så här års. Och oroa dig inte för middagen. Den har vi koll på. Bunburger som alltid. Pappa, du förstår inte. Mamma och Ethan har planerat något lite mer spännande. Eller hur? Visst. Jo, vi fixar en stor överraskningsmiddag som är något helt annat än bunburger. Ja, och det blir en stor överraskning för oss alla. Och eftersom det är roligt att slappna av när andra jobbar vill flickorna presentera deras dessert. Det är manjana-hjulet. Allt det du säger att du ska fixa manjana, allt det du har undvikit, det är värsta av det värsta. Snurra på det och vad det än landar på blir vår mardröm. Grattis på födelsedagen. Du Harley, jag tror du behöver ett nytt vinkelmått. Trekanterna har ju olika storlekar. Åh, har de? Åh, missa mig. Inte en miss. Jag gjorde de svåraste tunna med flit. Så chansen att landa på de mest hatade uppgifterna var lite mindre. Jag visste att de där extra timmarna i statistik var bra att ha. Åh, oh, ta bort spindelväven i kryputrymmet. Fånga musen som bor i brevlådan. Jag vet inte vem man ska heja på. Kom igen, byta batterier i brandvarnarna. Städa hela garaget. Nästa gång något måste riggas, låt mig ta hand om det. Bra idé. För mer av sånt här, titta på Disney Channel.